Ja, det här med svepteknik är rätt intressant. Vi har ju som sagt gitarrens former att tacka för den. Men Sven, hur länge sedan kom det här egentligen med sveptekniken? Svepteknik, det är alltså trä som man kan forma, träspåner som man kan forma. Du menar att man har använt det i gitarren där? Ja, du har ju hela formen på gitarren där, va? Ja, det är ju en fantastiskt intressant teknik. Såna här, det här är en typisk produkt tillverkad av det. Om vi tittar på historisk tid så har vi ju alltid använt dessa, och gå på vilket allmogen